17. Ja, just det, 17. 18. 19. 17. Inte 17, det har jag ju sagt. 17, 17. Nej, det är 20 nu. 20, 20, 21, 22. 17. Nej, men håll inte på så där nu. Jag räknar får. Och då måste man hålla räkningen ordentligt. Du kan inte hålla på och kackla på det där viset. Då somnar jag aldrig. Förresten ska du inte kackla i eget bo, Fenix. För det är bättre att halka 10 gånger med foten än en gång med tungan, så alltid morfar. 20, 23. Hej då. Nej, men tyst nu. Alltså, jaha, alltså det är ni.